Hej och välkommen till denna lilla lektion i hur man räknar ut avståndet med hjälp av kartan. Jag heter Bosse och är aktiv i Fysisk Åtkir i Malmö. Det första vi måste göra är att bestämma var vi är och vart vi ska gå. I detta exempel använder vi Dygnesten som utgångspunkt och vi ska ta oss till Fysisk Scoutstuga. För att kunna beräkna avståndet mellan två punkter på kartan måste vi först veta skalan på denna karta. I detta fallet använder jag en karta som är i skalan 1 till 15 000, vilket betyder att 1 mm på kartan är lika med 15 000 mm i verkligheten. Men eftersom det är lättare att uppskatta antalet meter i verkligheten så räknar vi om det. Då det går 1000 mm på 1 meter så kan vi slå fast att 15 000 mm är 15 meter. Nu mäter vi avståndet mellan punkterna, vilket är 20 mm på kartan. Och eftersom 1 mm är 15 meter så blir uppställningen 20 gånger 15 meter, vilket är lika med 300 meter. Alltså är vi 300 meter ifrån målet. Detta var en ganska enkel uträkning, men vad gör jag om det till exempel är 36 mm till målet då? Ja, först delar jag upp uträkningen till i två tal. 36 gånger 10 och 36 gånger 5. Jag brukar alltid börja med det lilla talet, 36 gånger 5. Enklaste sättet att räkna ut något multiplicerat med 5 är att först dela talet med 2, vilket ger oss 18 i detta fallet, och sen lägga till 0 efter sista siffran. Så, nu har vi fått fram att 36 gånger 5 är lika med 180. Nästa tal är enklare. Då lägger jag helt enkelt till 0 efter sista siffran och får fram 360. Sen ska dessa två summor läggas ihop, vilket ger oss 540. Och då har vi svaret att 36 mm på kartan är 540 meter i verkligheten. En annan vanlig kartskala är 1 till 50 000. Denna kan verka lite svårare, men den är nästintill identisk med första uträkningen i 15 000-skalan. Om avståndet på kartan är 36 mm så delar vi 36 med 2 och får fram svaret 18. Detta är antalet 100 metrar som vi ska gå. Så vi lägger helt enkelt till 2 nollor efter sista siffran och får då fram 1800 meter. Den sista skalan vi använder i Sverige är 1 till 10 000 som används bland annat inom orienteringssporten. Här lägger vi helt enkelt till 0 efter längden på kartan för att få fram antalet meter. 36 mm på kartan är alltså 360 meter i verkligheten. Så, nu vet du allt om avståndsberäkning per kartan. Följ med nästa gång när vi ska gå igenom kompassen och ta ut kompassriktningar. Hej då!